Det har varit en lång dag för den svenska truppen som inleddes tidigt i morse med morgonvärmning i Aurora. Därefter träningsmatch och seger med 1-0 mot Schweiz innan överflytt till Brampton där VM-äventyret nu ska till att börja på riktigt, riktigt allvar. Det här är VM-rapporten där du får sammanfattning från Schweiz-matchen med förbundskapten Uffe Lundberg och målvakt Sara Gran. Ja, Sara. Träningsmatchen mot Schweiz. Avklarad seger med 1-0. Först och främst dina spontana tankar kring matchen och den svenska prestationen. Ja, men jag tycker matchen i första perioden är ganska jämn. Det böljar fram och tillbaka. Men sen i mitten på andra tycker jag vi tar över spelet totalt och dominerar egentligen resten av matchen. Och vad är det som gör att vi lyckas ta tag i taktpinnen i andra perioden och sen, som du säger, har bra kontroll på det som händer där ute? Nej, men vi åker mycket mer skridskor och får stopp i spelet än vad vi gjorde i första perioden. Så det är väl det som gör att vi får den pressen som vi får på dem och kan skapa otroligt mycket lägen ut efter det. Halvvägs in i matchen ungefär, då får du kliva in mellan stolparna. Vad var det för känslor som gick genom kroppen när det var dags att komma igång och spela? Nej, det var bara roligt att få komma in och känna på det igen. Det var ett tag sedan jag spelade landskamper, så det var jätteroligt att vara tillbaka och spela. Blir matchen extra speciell just med tanke på att det ändå är ett tag sedan du fick dra på dig landslagströja? Ja, men såklart är det där. Jag ville göra en bra prestation såklart också. Väldigt kul att få komma in i den här gruppen också och få tillföra något bra. Både du och Emma håller nollan i den här matchen. Vi har dessutom Tindra med i truppen. Det känns som att det är väldigt väl rustat på målvaktssidan. Ja, gud. Det är jätteduktiga målvakter som är med alla tre. Och båda de två har haft jättefina säsonger över här. Så det får se vem som spelar. Men vem som än spelar så kommer det bli bra. Du, sen nu då förflyttning över till hotellet vi kommer bo på under resterande del av turneringen. Imorgon, första träningen borta i Brampton. Hur är det att komma till en ny anläggning och VM-äventyret startar mer på allvar? Nej, men skönt att byta lite miljö här nu och komma på plats där vi ska vara under en längre tid. Så det ska bli skönt att få vara här och dra igång. Lång dag, träningsmatch mot Schweiz som den stora grejen. Seger med 1-0. Hur gott kommer du att somna ikväll med den vetskapen? Ja, det återstår att se. Men en riktigt bra dag. Det var bra att få spela den här matchen. Vi har ju legat och tränat i Aurora. Vi har haft lite kringaktiviteter med NHL-match bland annat och get-together-aktiviteter. Men tränat på bra och nu var det läge att stämma av i match. Vi fick många bra svar och vi är bra på väg. Vad är det framförallt som du känner spelmässigt att här var vi uppe på riktigt höga nivåer och tangerade idag? Ja, men mest nöjd är jag över att vi kunde hålla ihop laget så pass bra. Vi pratar ju om att få in alla i bild. Vi är jobbiga att möta när vi håller ihop, det vill säga när pressen här är riktigt intensiv. Vi återtog en hel del puckar. När backarna stänger gapet bra, vi vänder spelet snabbt. Och det gjorde vi framförallt i andra och tredje perioden på ett jättebra sätt. Sen tycker jag också att det dynamiska anfallsspelet, vi spelar tape till tape och som syftar till attack, hade glimtar av riktigt bra sekvenser också. Ja, känslan var att det här var inte en typisk 1-0 match. Det kunde ha blivit några kassa till för oss framåt. Ja, men så är det. Och sen var ju första perioden en period med vi hade tre penalty kill emot oss. Vi hade lite svårt att få stopp i spelet där i första. Det var något som vi rättade till. Vi blev mer aggressiva ut och kunde hjälpa varandra bättre. Så att, ja, men det är en bra start som vi ska bygga vidare på. Sara Gran och Emma Söderberg fick halva matchen var ungefär. Båda håller nollan. Vi har dessutom Tindra i truppen som har sett väldigt bra ut i träning. Du har en intressant målvaktssituation och intressanta val att göra längre fram i turneringen.
Ja, och det är ju precis som vi vill ha det. Det är den konkurrensen. Det är angenäma problem. Jättebra, kul idag att båda höll nollan och spelade så stabilt. Och precis som du säger, Tindra ser jättebra ut också på träning. Så att precis som i övriga lagdelar bland forwards och bland backar så är det är tuff konkurrens. Men jag upplever att alla köper det. Och det kommer handla mycket om rollacceptans när man går in i en VM-turnering. VM-premiären är nu 3 dagar bort. Vi har flyttat över till Brampton. Vi ska nu börja vistas i VM-arenan. Är känslan lite grann att nu börjar liksom allvaret på riktigt? Snarare att nu går vi in i nästa fas. Nu har vi liksom bockat av första delen, pre-campen i Aurora, träningsmatchen. Nu går vi in i en fas med 3 stycken träningsdagar. Och sen är det ju Tyskland som står för motståndet. Så att jag tror det är viktigt att dela upp det och att inte se för långt fram. Utan under de här 3 dagarna så kommer vi ytterligare att kitta ihop gruppen också. Och tydligt spänna bågen, det vill säga jobba med de målsättningar som vi har i spelet, i beteendena som ska ta oss dit vi vill. Så att det är en ny fas med 3 dagar som ska bygga oss ännu starkare. De här 3 dagarna nu som du säger, blir det mest att göra sig fysiskt förberedd, mentalt förberedd eller en skön kombo av båda två? Ja. Det är ju en kombo hela tiden och det är viktigt att ha luft i schemat så att man hinner andas och både mentalt och fysiskt återhämta sig emellan. Och vi kör ju stenhårt med det att när on-knappen är intryckt då är det fullt ös och sen off-knapp med återhämtning och med att ha jävligt roligt runt omkring.